Det här är en låt för er som gillar historia och gamla slag och sånt. Även om jag krydder lite. I början av 1300-talet Svea rike styckes av. Och Gotland tillföll en man med väldigt stora skattekrav. Med girighet och högmod Birger Magnusson kom till ön. Ge mig pengar, ge mig makten eller be er sista bön. Ja, eller hur det kan du glömma, ropar gutarna i kar. Våra pengar och hur vi lever, du då fan inte rar. Nej, nu jävlar motra Birger som på gutarna blir sned. Och beordrade attack till sin svenska armé. År 1313, gutar till konungen sa nej. Vet Halle skatt och han ett trams, det är då inte våran grej. Och vid slaget på Röcklingebacke, dig för Birger gick så där. För Svejar gick ju då på pumpen mot en gutnispån det här. Jo! Fältes kaos och damm, Svejar full till gutars svärd. Och med en slagen svensk armé, Birger ångrade sin högfärd. Till gutars segervrål, konung Birger flydde fält. Han gömde sig i en buske och tänkte, nu är det illa ställt. Men till slut så blev han funnen och en gutte drog sin kniv. Birgers tid nu verkade kommen och han fruktade för sitt liv. Men stormvånden från Hejnum sa, nu drepar vi inte mer. Har vi livet av en storman, ja då kommer det bara fler. År 1313, gutar till konungen sa nej. Vet Palle skatt och han ett trams, det är då inte våran grej. Och vid slaget på Röcklingebacke, dig för Birger gick så där. För Svejar gick ju då på pumpen mot en gutnispån det här. Hej! Släpptes fri men inte utan en massa hot. Och en sak som då är säker är att han på ön aldrig mer satt sin fot.
daje bitny instrumental. Dziś stoję z progresem i patrzę, co mam w rękach. Instynkt podpowiada mi, żebym dłużej nie zwlekał. Droga, którą wybrałem, wciąż czuję się niezmienna. Nie przetrwasz, będą mówić ci, co nie przetrwali. Wy są zbyt szarzy, głupi, mali, zabłąkani w tym, jakie tajniki gry. Zapytaj o ile na ławkach. Nie miałem skąd załatwić, podbijałem na barczan. Gangsta w kapturach to nie gangsta, się buja i kilku sprawca. Akurat co masz w majtach, przeszuka cię. Niech szuka wiedz i niech buja się do chuja. Weź, pierdol system i układy, od muła men. Gangsta w kapturach to nie gangsta, się buja i kilku sprawca. Akurat co masz w majtach, przeszuka cię. Niech szuka wiedz i niech buja się do chuja. Weź, pierdol system i układy, od muła men.
Thank you.
Thank you.